Hej och välkommen till Mos Motorquiz. Det man behöver för att spela det här är ett papper och en penna. Så har ni inte det, så hämta det och pausa videon nu. Skriv sedan namn eller lagnamn längst upp i hörnet på pappret. Numrera sedan uppifrån och ner 1-24, vilket är antalet frågor i quizen. Ni kommer att få tre svarsalternativ för varje fråga, där ett av dem är rätt. Så det enda ni ska skriva på varje sifferrad är 1, kryss eller 2. Och är ni fler än 11 spelare så dela gärna upp er i lag. Frågorna i den här quizen kommer att presenteras i videon löpande. Och efter varje fråga så kommer en 30 sekunder lång betänketid innan nästa fråga ploppar upp. När alla 24 frågor har presenterats så pausa videon och förbered er för rättning. För att undvika fusk så rotera gärna pappret med svaren till bordsgrannen. När du sen trycker igång, det är då de rätta svaren kommer att presenteras i turordning. Och det är då du ska rätta svaren. När rättningen är klar så summera alla rätt och skriv dem i en ring. Exempelvis bredvid namnet eller lagnamnet högst upp på pappret. Solklart, eller hur? Ja, då rullar vi igång. Wunderbaum, eller doftgranar som jag säger här i Sverige. Jag har fortfarande ett kärt minne från när jag besökte fabriken, som ni kan se i en av våra tidigare videos från Strömstad. Där fick man komma in bakom kulisserna. App, app, app. Ja, lite svårigheter var det, men kul att få se hur de tillverkar de här faktiskt. Fastän det var hemligt. Men min fråga är, vilken av de här, inte av de här doftgranarna, utan vilken doftgran var storsäljare i Norden 2023? Bilen, ja, det är en Gogomobil. Gogomobil var ju en västtysk liten minibil tillverkad av biltillverkaren Glas. Och ja, Gogo heter den faktiskt för att barnet till Hans Glas här, han hade en son och han hade öknamnet Gogo. Så då blev det Gogomobil om de små bilarna han gjorde. Men Gogomobil, eller Glas, köptes upp av ett bilmärke 1966, för de gick i konken. Så frågan är, vilka var de som köpte upp Glas? Husqvarna motorcyklar finns ju än idag. Sen 2013 så ägs de av KTM. Men det här har varit ett svenskt märke. 1903 till 1986 så ingick det ju i den stora koncernen Husqvarna. Och frågan är, när tillverkades den sista Husqvarna motorcykeln i Sverige? Här har vi en amerikansk ikon som vann väldigt många hastighetstävlingar i USA på 60-talet. En väldigt välkänd racerbil. Craig Breedlove körde den på Utah Salt Flats på 60-talet och satte jättemånga fartrekord. Skivan här i fråga, den är inspelad med ljud ifrån när han körde.
Det är jättekul att spela skivan och så kör man bilen hemma på golvet, vrider upp den, far iväg. Bromsskärmen löser ut när den går nog fort. Frågan är, vad heter bilen? En tång med två funktioner. Här kan man stansa hål och i andra ändan kan man pressa ihop den och göra saker. Frågan är, vad är det här för någonting? Den här filmen känner nog många igen. Men det många inte vet är att mosreportaget om Jönssonligan-bilen som jag faktiskt fick äran att sitta i och åka i för några somrar sedan finns med som bonusmaterial på den här Blu-ray-utgåvan. Men inte det som är frågan, utan frågan är om bilen. Vad har bilen för registreringsnummer? Det här minns nog alla. Bagageluckan som fasen inte går igen. Det gör den inte nu heller kan jag säga. Ja, nu trodde ni att jag skulle fråga om vilken moped det här passar till. Men det här är ju till Novelett typ A, alltså den första Novelletten, Husqvarna, den med Rex-motor. Men då finns det en liten grej på baksidan här. Ni ser den här grejen. Vad var den till för någonting? Den hade en speciell uppgift. Egentligen inte bara att det skulle vara snygg och kanske skydda för gasen, utan det fanns någonting bra med den. Så frågan är, vad är den till när man har den här äggkåpan till din tidiga Novelett? Ja, vi befinner oss ju i skotermuseet, så vad vore lämpligare än att ta en fråga om snöskotrar. Och om man tar 60-, 70- och 80-talet så var det ju många som provade lyckan som tillverkare av snöskotrar. Och i Sverige var det 31 stycken som provade på att göra lyckan i att sälja och tillverka sådana här maskiner. I Västerbotten var det några få. Och den skoter som jag sitter på, det är en skoter som har tillverkats i Bureå. Vilket fabrikat är det? Förr i världen fick man ett handskrivet bevis på att man betalade skatt på sin bil.
och fick sätta det inne i kupén på bilen. Och höll på i många år, man fick kvitta ut det på länsstyrelsen. Till slut kom det ett klistermärke man satte bak på registreringsskylten. Vilket år var sista året man hade handskrivna skattekvitton i bilen? Här har vi då ett verktyg som egentligen är två. Och det är alltså ett mätverktyg för att mäta tjocklek på saker. Indikatorklocka kan man stoppa in, inte specifikt det här verktyget, men man ska mäta någonting. Plus verktyget här som är en tjockleksmätare med en konisk skiva här som man då kan läsa tjockleken på skivan på det aktuella mätstället. Och det här är ju då ett originalverktyg till trumvirvel Alfa Romeo. Och användes någon gång i 70, 80, tidigt 90-tal. Sen gick bilarna eller modellerna ur tiden så att det här vart obsolet. Frågan är då, vad är det här för någonting? Den här bilen kanske de som är yngre inte känner igen så väldigt väl, men de som är i den äldre generationen som typ jag kanske då, känner mycket väl igen den här bilen. Den kommer från Flåkrypa Grand Prix. Redor Fälgen och hans blyge kamrat Ludvig. Och jag kan säga att den här bilen är inte lätt att få tag på med alla delar. Det har tagit flera års helvete för att få ihop den här bilen. Så min fråga är alltså, vad heter den här bilen? Nu trodde ni att jag skulle fråga vars de här kåporna kommer ifrån. Nej, det är från raketarslet. Utan min fråga är, och så, det är ju de här ringarna. Man plockar dem från någon avdelning där på fabriken. Och det är det som är frågan. Så varifrån tog man ringarna? Volvos 140-serie tillverkas mellan 1967 och 1974. En årsmodell vars grill jag håller i handen kunde man få som 142 GT. Frågan är, vilken årsmodell är det?
Förr i världen hade jättemånga bilar huvudkråkor fram på motorhuven. Det var förbjudet i Sverige under många år att besikta med den och köra med den egentligen. Men många for till bilprovningen utan, for hem och trädde tillbaka den igen. Just den här huvudkråkan i form av ett lejon. Frågan är, vilken bil satt lejonet på som huvudkråka? Här har vi ännu en tång i metall med en stans som är ganska vass. Ett hål på motsvarande sida. Nypa ihop så här. Så gör man hål i saker. Den här böjen här, den har ju naturligtvis en funktion. Så frågan är, vad använder man den här tången till? I början på 80-talet i Nordirland och i Belfast så tillverkar man på DeLorean-fabriken 9080 DMC-12, eller DeLoreans som vi också säger. Och det här är inte aluminium som många tror, utan det här är rostfritt borstat stål. Men det många inte vet är att man tillverkade också guldbilar. DeLoreans pläterade i 24 karats guld. Så min fråga är, hur många officiella guldbilar skeppar man ut från fabriken i Belfast? Här står jag framför en riktigt kul moppe. Inte fullt så många som såldes i Sverige. Alltså en Push Mexico. Den kostar faktiskt lika mycket som en Push Cross när den var ny. Men det fanns något, det var någonting som var unikt med den här. Egentligen så är det ju en kakafoni av en väldans massa årsmodeller och delar och sådana saker. Och där. Men att det var något unikt. Någonting som gjorde att den blev lite speciell. Frågan faktiskt den är, hur många växlar har den här mopeden? Fords bilar känner vi alla till. Och den här växelknoppen som jag har i handen, den såldes vid ett jubileum när man firade 30 års av utveckling av sin egen V8-bil. Frågan är, vilket år såldes eller delades denna växelknopp ut? Den här badgen satt längst fram på många bilar förr i världen och var väldigt, väldigt populär bilmärke som såldes många miljoner exemplar genom åren. Frågan är, vilket bilmärke satt den här på?
Ja, kan du tänka dig? Det är till en Alfa Romeo. Men vad använder man en sån här till då? Fyrkantsfäste för en hylsa. Ganska stor, det vill säga trekvartum. Det innebär att det här ska användas till någonting som sitter fast ordentligt. Taggar, den ska alltså greppa i någonting. Frågan är, vad används den till? Motivlack kom för första gången in i mitt liv i 2008-2009, den gång då jag lackade huven på min Volvo. Och sedan dess har den här killen fått gjort ett flertal andra grejer också i mina projekt. Mannen, myten, legenden som håller till i Baggböle här i Umeå. Ja, vad heter Kahn? En annan liten bil, ja det är ju han den här från Bilar, jag tror det var i tvåan han var med i. Den här bilen var ju en alltså fabrikstillverkad bil och det var ju alltså bilen med två ansikten. Den hette nämligen Janus. Men vilken mopedtillverkare var det som gjorde bilen på 250 kubik 1956-1958? Det är frågan. Den här bilen som jag håller i handen, det var en bil som jag såg som ung mopedist. Så åkte jag till och med 40 mil för att titta på en sån här som stod ute på en åker. Och den var i den här färgen också. Det här är en Studebaker, ett amerikanskt bilmärke som fanns mellan 1903 och 1964. Den här modellen, den gjordes mellan 1953 och 1955. Bilen tillverkades både med V8 och sexcylindermotor. Och i Sverige så var de flesta med sexcylindrig. Den V8-försedda hette Commander. Frågan är, vad hette den med rak sexa? Brio har funnits i Sverige sedan 1800-talet och tillverkat allt från korgar till leksaker och varit jättestora genom åren. En bit in på 1900-talet började de tillverka träleksaker. Vilket år kom den första träleksaken från Brio?
Och där var vi i mål med frågorna. Nu kommer en kort liten betänketid där man kan samla ihop sig och diskutera lite kring svaren. Och när den räknar ner till 30 nästa gång, då kommer alla svarerna på ett bräde, så det gäller att vara med och kunna rätta. Ja, vilken doftgran var det nu som var storsäljare i Norden 2023? Jo, det var New Car. Så rätt svar var alltså. Ja, vilka köpte upp glas? Bilmärket Glas. Ja, det var ju faktiskt BMW. En riktigt trevlig bil som faktiskt var det de som var först med camrem. Och det var ju något som BMW ville ha. Men BMW var ju bland de första att sluta med kameran också. Så rätt svar, det var. Husqvarnas sista motorcykel som tillverkades i Sverige var 1988. Vi står precis bredvid en sån. Och då ägdes det av Cagiva i Italien. Och Husqvarna hade fått, vad ska vi säga, som betalning en del i alla fall i Sanussis vitvaror. Efter det har Husqvarna ägts av både BMW och idag av KTM. Och svaret var alltså... Den här bilen heter Spirit of America. Så rätt svar är alltså... Ja, det här var ju då alltså en hål- och falstång för bilplåt. Stansa hål, falsa plåten för att vara lite fuskis om man ska byta en skärmkant till exempel. Och rätt svar var alltså... Ja, vilket registreringsnummer hade nu Jönssonligans Impala? Ni såg ju DNH skymta fram där på frågan, men vilka var siffrorna? Jo, det var inte mindre än 350. DNH 350. Så rätt svar var alltså. Det här var ju faktiskt ett remskydd. Kåpan då som vi ser här var ju då faststucken på förgasaren och gjorde att det som droppade från förgasaren det åkte inte på remmen utan det åkte på sidan om istället. För det droppar ju någon gång ibland från förgasaren på en gammal moppe, va? Det vet ni ju. Så svaret det var... Svaret är sinus. Sinus är en av två fabrikat som har tillverkats i Västerbotten. Och det här bolaget Sinus, det fanns i Bureå. Tillverkade avgassystem och högtalare. Så varför inte börja tillverka snöskotrar? Min gode vän Micke Jansson, som för övrigt bor i Bureå och hjälper mig här på museet. Han var en av utvecklarna. Det får vi hålla han ansvarig för, tycker jag. Och svaret var alltså...
Och skattemärket som satt inne i bilen, det sista året det fanns där, det var 74. Då svaret är alltså... Ja, det här är ju då alltså ett ventiljusteringsverktyg, det vill säga en mikrometer för att mäta lashcapsen, ventilbrickorna, tjockleken på dem så man kan välja rätt tjocklek, och ett justerbart bladmått för att mäta ventilspelet. Och rätt svar var alltså... Ja, sen kommer vi till Flåklypa Grand Prix-bilen, favoriten minst sagt. Ja, den heter Il Tempo Gigante. Så rätt svar var alltså. Det var ju det här med ringarna på de här porthålskåporna som sitter på de så kallade raketarslena och många mer moppar från den här tiden då. Men, var tog man ringarna ifrån? Ja, det var så här cykelhandtag faktiskt. Den där ringen, den återvann man och satt på kåpan där. Så svaret, det är... När tillverkades Volvo 142 GT? Jo, det var 1972. Och det här är 100 GT-utrustningen. Det var alltså factory bolt-on kan man säga. Man marknadsförde inte en 142 GT i Sverige. Men man kunde beställa den hos handlaren och få den levererad med den utrustning som 142 GT då hade. Däremot i USA så marknadsförde man 140 GT. Där kunde man få både tvådörrars och fyrdörrars bil med GT-utrustning. Och vad det är, det kan ni googla på. Och svaret är alltså... Och lejonet som huvudkråka, det satt på en Peugeot. Så rätt svar är alltså... Ja, det här är då alltså en håltång för cykelskärmar. Så att när cykelmekaniken och reparatören skulle ersätta en trasig skärm, då kom skärmen helt utan hål för fastsättning av skärmstag och på gaffeln. Så då var den här perfekt utformad till rostfria och lackerade skärmar från Monark Crescent. Och svaret var alltså... Ja, hur många officiella guldbilar i DeLorean tillverkade man alltså i fabriken på Belfast? Ja, jag kan säga så här att ni som har sett min film Gyllene vingar har sett tre guldpläterade bilar. Men rätt svar är två. Det var faktiskt bara två som tillverkades på fabriken och den tredje monterades många år senare ihop av reservdelar. Så rätt svar var alltså... Nu står vi framför mopeden och där vi frågar hur många växlar det var. Och det är en Push Mexico. De hade ju fyra växlar. Och det var alltså högvilt för att man skulle då ha fyra växlar på sin Push Dakota eller Florida. Så de här var ju nästan när han bara kom ut på gatan ut från affären så var det någon som snodde dem. Så de är ganska sällsynta och det var en moppe som inte alls gjordes någon många av. Så rätt svar, det var alltså... Växelspaksknoppen såldes eller delades ju ut 1962. Ford började tillverka V8-bilar och sälja till folk 1932. 30 år senare är ju såklart 1962. Bilen kallas för övligt, eller modellerna kallas för övligt för Juice, det vill säga två. Svaret var alltså... Och så är vi emblemet som satt fram på Volkswagen. Det är en Wolfsburg-slottet på den. Så rätt svar är alltså... Det här är då alltså en låsringshylsa för transaxelbilar, bakhuslager bak, det vill säga Alfa Romeo
116-serien från 72 till 91. Och svaret var alltså... Ja, sen hade vi namnet på motivlackarmannen, myten, legenden. Och han heter faktiskt Robert Forsgren. Så rätt svar var alltså... Ja, nu står jag här framför den, eller det som tillverkar den här bilen, Syndap Janus. Och det var ju alltså, bilen har ju en dörr i varsin ända, så det var ju guden med två ansikten. Så Syndap, det var ju då det rätta. Så rätt svar, det var alltså. Frågan var alltså, vad hette Studebaker-modellen med rak sexa? Och rätt svar är Champion. För övrigt så startade ju tillverkningen tidigt 1900-tal. Och den första bilen som Studebaker tillverkade var, hör och häpna, en elbil. Man hade rätt tuffa namn. De har ni ju hört tidigare. Diktator, Champion, President och Commander. Och svaret var alltså... Och den första träledsaken som Brio tog fram, den kom 1931. Och rätt svar är alltså...